Börje, kom igen. Ja. Snyggt. Och sen har du den stora ljugen och lita på foten och sen. Och har den stora ljugen. Alltså den där är skitcool. Sen böket liksom, en slav. Vi borde boska upp den ordentligt. För det där är skitcool. Man har en sån pinch på jävla Jonas. Sen till höger har du, precis till vänster har du en bra grepp med hand. Lite till höger. Kom igen. Ja, snyggt. Kom igen Jonas. Ja. Lite på foten. Ja. Snyggt. Yes. Snyggt. Riktigt pissat.